Jag vet vad det innebär att stå upp för det man tror på. Ibland gör det ont. Men vi kan inte vika ner oss för hatet och enfalden. Det borde vara en självklarhet att alla människor ska ha samma möjligheter och rättigheter. Alla människor ska kunna blomstra oavsett hår eller hudfärg och hemadress, oavsett kön eller religion. Allt fler har också insett att vi måste ta hand om vår planet. Vi måste tillsammans hitta innovativa lösningar för att avvärja klimathotet. Konsumenter köper inte bara varor och tjänster. Vi köper hänsynstagande. Vi köper hållbarhet, värderingar, socialt ansvarstagande. Nu utmanar jag alla företag och alla organisationer att visa hur just ni gör världen bättre. Jag söker inspirerande förebilder och föredömen. Företag och organisationer, kanske just ditt, som sitter på den här kraften och kreativiteten vi just nu behöver. För alla er som kämpar för ett bättre klimat. För alla er som arbetar för mångfald. Mångfald. Diversity. Hållbarhet. Ungas självkänsla. Integration. Integration. Ett bättre klimat. Ett bättre klimat. Och för alla människors lika värde. Kort sagt, till alla er som engagerar er för att göra den här världen vackrare och värdigare. Nu har ni chansen att visa hur ni gör skillnad.